take us back? Take us back. Perfect. Yeah, they're gonna take us back to the caravan. Älskar att de också passar på att tanka. Det här börjar bra. Men vi glömde att tanka bussen så vi avvika från karavanen. Men nu ska vi tillbaks. Let's go! But you wanna wait for them? They're gonna catch up. Oj, så gärna på. Tjena grabbar! Har det inte dritt? Den är med till miljonär. Men det står inget där. Delayed. No shit. Can you send that in the DJ? Oh, what? Varför kommer inte kungen på våra race i Sverige för? Yeah.
Kuk. Fan. Sweet chili. Heaven. God bless. Sweet chili. Nej, jag ska inte säga det. Alla vaknar. Yeah, you said it. Sen är jag tagen måndag. Amen to that. Jag kissade precis där borta. Om inte var vanvördig mot bakom bilen.